Nu har jag hamnat vid julhjulet och vem pratar jag med? Per Notlöv heter jag. Hejsan, var ringer du från Per? Trollbäcken, Tyresö. Men välkommen. Notlöv, det blir ju en gammal musikanthjärta. Är du musikalisk? Nej, det är mycket inte. Men du har satsat bra idag, Per, eller hur? Ja, ja det kan man säga. Vad gjorde du när du köpte din lott? Ja, jag köpte en trippellott också. Du köpte en trippellott? Jag måste bara vända mig om och titta då. Då kan du alltså vinna 6 miljoner här, Per, på julhjulet. Ja, det skulle sitta bra. Ja, eller kanske 3 bilar och 750 000. Ja. Ja, och eller kanske 3 miljoner. Vet du vad vi gör, Per? Ja. Jag tar min hand nu och sätter den här på knappen. Och okay. När du vill så säger du stopp, så trycker jag på den. Okej? Okay? Okej. Okay. Stopp. Där sa Per stopp. Ifrån Tyresö. Och hur mycket ska vi då skicka till Per Notlöv som har skaffat sig en trippellott? Blir det 3 bilar? Blir det... Det minsta du kan vinna 750 000 kronor, så är det ju. Men det kan också bli 6 miljoner. Hur mår du, Per? Jo, jag mår bra. Du mår bra? Har du någon bredvid dig? Jo, jag har min fru här. Vad heter hon? Kristina heter. Kristina, hur mår hon då? Jo, hon mår bra. Hon mår också bra. Vad härligt. Ja. Du, Per, du får ropa på Kristina och säga: Kristina, vi har vunnit 3 stycken Volkswagen Taigo och 750 000 kronor. Ja då. Ropa på henne. Japp. Kristina, vi har vunnit 3 bilar. Ja, och med då? Och 750 000. Det är inte klokt. Alltså någonstans ungefär nästa 8, eller drygt 800 000 har du fått bilar för. Okej, okay. Ja, det sitter bra. Jag kan dela ut till mina barnbarn. Du, vad härligt. Per, får vi passa på att önska dig och Kristina en riktigt, riktigt god jul och grattis. Ja, jag får tacka så mycket. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Ja, hej då.